storage facility remote, about 3 kilometers away where they're staging the Persephone. De var väldigt lätt sönder när man hanterar de här. Gjorde de efter du kontaktade och bad om att de skulle lasta dem åt ett annat håll? Ja, det gjorde de. Ja, det gjorde för att de hade lastat från lastbryggan. Har de hållit kvar så att de har fortsatt göra det? Jag vet inte. Det är här de hamnar.